Tjena och välkomna tillbaka till en ny video här på Sportsnackets YouTube-kanal. Idag är det Road to Glory Career Mode ännu en gång. Och vi ska spela lite mer matcher. Vi kommer faktiskt spela en kvartsfinal i Copa de España. Yes, så som vi ser här är vi i kvartsfinal. Vi simulerade ju de två tidigare matcherna. Då vi vann mot Sociedad B och vilka var det mer? Ibiza. Men nu möter vi Cadiz som är i La Liga, så den här kommer vi spela. Vi har fått ganska tur med lottningen ändå. Vi slapp Real Betis, Atletico Madrid, Real Madrid, Villarreal, Celta Vigo. Så jag skulle säga att vi Cadiz och Levante är väl de två sämsta lagen. Så vi hade ganska tur med vår lottning. De andra matcherna vi kommer spela den här episoden är mot Betis i ligan. Och så kommer vi simulera mot Rayo Vallecano och Deportivo. Det är konstigt att vi inte har fått upp vilka vi ska möta i Conference League, men förhoppningsvis får vi upp det också. Vilka vi kommer möta där. Men vi hoppar in i kvartsfinalen. Vi kommer rotera lite har jag tänkt. Vårat andra lag är ganska trött för att den här matchen är inte alls för långt efter den första. Eller matchen innan. Men Timber ska få spela. Han har inte fått spela än tror jag. Och vi har inte spelat med han. Så han kommer få spela. Vi kommer spela vår andra målvakt också som vi köpte förra episoden. Badia. Vi kommer också spela Koch. Och vi kommer spela Darder. Annars tror jag inte vi kommer göra den här biten. Vi kommer nog ta in Gonsalves istället för Polisso. Och så får vi se om han kommer in. Men vi hoppar rakt in i matchen. Okej, då kör vi igång mot Cadiz på bortaplan. Jag kommer inte ihåg om vi spelade mot Cadiz i ligan eller om vi simulerade den matchen. Men bara av vad jag vet så var det nog det sämsta laget som var i kvartsfinal. Men det betyder inte att de inte kan vinna, utan det gäller att vi fokuserar. Och det hade ju varit kul att vinna Spanska kuppen. Även om det inte är någon prio på det, men det är alltid roligt att vinna. Vinna en buckla. Hade vi vunnit den och Conference League hade det varit en väldigt lyckad säsong skulle jag säga. RDT. RDT har lite yta att gå. Passa Fekir. Fekir har lite yta här. Fintar bort backen. Tar... försöker skjuta men den blockeras lite och det blir lätt målvakten att rädda. Eller nej, han tappar den när han viker in i banan. Men där är det bra med där. Jag vill kontra. Vi ser Inaki Williams gå på löpning direkt. Fekir med en fin pass till Inaki Williams. Inaki Williams. Inaki Williams. Inaki Williams, alltså vad är det för superspelare? Inaki Williams. Helt otrolig grabb alltså. Helt otrolig. Jag trodde inte han skulle vara så bra när jag... när jag liksom tog över Valencia att han var i laget. Men han har ju varit super. Och han är jättesnabb och han är lång och har bra skott. Så att det är ju ganska bra stats han har. Så att i och för sig... borde jag kanske inte vara så överraskad att han är så bra. Men just specifikt hur bra han har varit på huvudet har ju varit väldigt imponerande. Det har inte bara varit RDT som har nickat in grejer. Utan det har ju faktiskt varit Mac Williams också. RDT. Letar alternativ. Ser Gaia ute på kanten. Gaia letar in den. Bortre! Oj så fint. Vem var det? Malinowski som kommer på bortre där. Jätte. Det är fint från Malinowski. Och ett jättebra inlägg från Gaia. Och det är 2-0. Innan halvlekspausen så hinner vi ha 2-0. Och borta fansen där som har rest med oss. Till Cadiz. Ser jag inlägget perfekt. Och Malinowski är helt fri. Inte jättebra nick. Han är ju faktiskt på den målvakten. Men den är så pass hård så att den går ändå in. Och 2-0. Gaia nickar bort den. Fekir. Nickar fram den till RDT.
Vilken dålig pass från RDT, men Fekir jobbar på att försöka få tag på den, men ser att det är Cadiz som kommer här på kanten, lägger in den till Alvaro. Oh, Darder går bort sig lite. Missa. Bra från Malinowski. Tittar fram den till RDT, men det är halvtidsvilan och vi leder 2-0. Cadiz haft mer boll, men de har inte haft så många lägen. Och vi har utnyttjat våra chanser väldigt bra. Och våran skickliga trio på topp har gjort det väldigt bra. Men jag kommer faktiskt byta ut Fekir och ta in Gonsalves. Ge han lite speltid. Och det känns ändå ganska lugnt. Men det är mycket kvar av matchen, men det känns. Vi har det under kontroll. Dålig pass. Majoral. Lägger ut den till Issa. Bra brytning från Gaia, jättefint. Och nu kan Gaia gå. Gaia kör, han går själv. Han går själv hela vägen, helt öppet. Han ser tre spelare inne i boxen. Lägger in den mot Gonsalves som inte är speciellt bra på huvudet. Och det blir ingenting av Genma. Som här är det T. Letar efter någonting. Någon lucka någonstans. Håller mest i bollen, Malinowski. Till Darder. Darder till RDT. Till Malinowski. Som hittar den till Darder. Som hittar den till Gonsalves. Gonsalves hittar in bort den till RDT. Som gör ett fint, fint avslut. Och vi gör 3-0. Och ja, ett fint anfall. Där vi håller bollen. Vi väntar på våran chans. Vi väntar, vi väntar, vi väntar. Och till slut kom den. Och Gonsalves får göra en fin assist. Fint inlägg. Och sen boom. Väldigt fint avslut. Och jag tänker att vi ska göra någon mer byten här nu, 75. Malinowski är lite trött så vi kommer ta in Musa. Och så kommer vi spela. Det blir lite offensivt kanske, men ja. Musa får nog spela som CM. Och sen kommer vi att ta in. Nej, vi kommer inte göra någon mer byten. Kanske om vi tar in Moukoko eller någon annan i slutminuterna. Men inte där. Vi gör ett byte. Malinowski ut och Musa in. Var Alvaro. Sobrino. Och de får fram den till Alarcon. Och de gör 3-1. Väldigt fint passningsspel från dem här. Den här passen är otrolig. Den där. Över Timbers ben och in till Alarcon. Som gör mål och vi släpper in ett onödigt mål och får inte hålla nollan. Men det kommer inte spela någon roll att vi kommer ju fortfarande vinna. Men onödigt och det hade varit trevligt med att hålla nollan. Men ska se här så de inte gör ett andra mål. Nej, de är väldigt slarviga med passningarna faktiskt. Vi kontrar, jag ser mycket yta på andra kanten där för Gaia och din fantastisk boll. Och Gaia är väldigt fri här, lägger in den på borta. Inaki Williams tar ner den, men det blockeras. Kanske skulle skjutit direkt. Vi har kvar bollen här. Där. Pablo Gonsalves. Det är Musa. Musa har lite yta. Han tar en touch och skjuter själv! Oh, det är inte ett dåligt försök och vi får en hörna. Ser de gör ett tillbyte. Vet inte vem de tog in, men vi ska se hörnan här. Läggs in mot RDT. Det är Fale som nickar bort den, men Otavio får tillbaka den. Lägger in den mot någon. Och får inte in den, men nu kommer matchen vara slut. Och vi vinner 3-1 i kvartsfinalen. Och det betyder att vi är i semifinal. Och jag vet inte om vi får se direkt vilka vi möter. Jag hoppas det. Hade varit skönt att slippa Real Madrid eller Atletico Madrid. Och vänta med dem till finalen. Vi ser att det blev 1-1 i Villarreal Celta Vigo. Jag tror någon måste vinna. Jag tror inte de har om. Nej, Celta Vigo. Nej, Villarreal vann på straffar. Real vann och Atletico Madrid-matchen har inte spelats. Men ja, vi simulerar fram och ser vilka vi får möta i semin. Okej, nu har vi fått här nyheterna att vi möter Betis i cupen. Den 12 januari, nej, februari. Och alltså bara några dagar efter Rayo-matchen och sen några dagar efter har vi dem i ligan också.
Men vi fick ju den lätta semifinalen igen, så att vi ska inte klaga. Men den här matchen kommer vi simulera. Vi ligger på en tredje plats och Rayo ligger långt ner, tror jag. Vi kommer använda vårt bästa lag och ser att jag känner inte igen. De har Zidanes son i mål. Annars känner jag inte igen någon, tror jag. Det snabbt simulerar, det är regnigt, men det ska inte spela någon roll. Vi ska vinna den här matchen och det gör vi 1-0. Mokoko gör mål i 76 minuten. Så ja, en vinst är en vinst. 1-0 kanske inte var den mest stabila vinsten jag någonsin sett, men det är 3 poäng som räknas. Och det som räknas nu är att vi ska vinna mot Betis för att ta oss till final och möta någon av Madrid-lagen. Vi får ett spelarbud här också mitt i alltihopa från Stuttgart som vill byta Matetta och ge oss pengar, och det vill vi inte. Lite pengar för att vi vann kuppen, eller vi gick vidare i kuppen, men den här matchen kommer vi att spela, och jag tror vi kommer att simulera den här ligamatchen och Deportivo-matchen sen. Men vi kommer spela cupmatchen och ja, så vi hoppar rakt in i matchen. Yes, så innan vi hoppar in i matchen ska vi bara kolla på startelverna. Vi ser till höger att vi slänger in våran andra målvakt igen. Kocho kommer in istället för Timber, han var lite trött. Darder var väldigt bra före matchen, så han får komma in också. Otavio och Mukoko kommer också in. Vi ser deras lag där. De har Lafont i mål, Kalulu från Milan, Marcao spelar Galatasaray i verkligheten, tror jag. Petzella spelar väl i Fiorentina. Skov, dansken där till höger. Palacios spelar i Argentina eller något, tror jag. Guedes har den på topp också. Och någon Suarez till vänster. De är lite trötta, så att förhoppningsvis kan vi ta och utnyttja det. Men ja, vi hoppar in i matchen. En till borta match dock, det blir tufft. Men ja, det är... här vinner vi. Okej, då kör vi igång med matchen. Semifinal i Copa de España. Sko. Bra bryte från Otavio. Jättefint brytet. Han kör på själv, massa yta för Otavio. Otavio kör. Otavio, go, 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 go. Otavio skjuter själv och missar. Ja, vilken soloprestation det hade varit om han hade bryt den nere i egna hörnflaggan och sen sprungit upp hela planen och gjort mål. Så är det på kanten här. Guedes. Jättemycket yta där i mitten och de kommer Palacios, och jag vet inte varför händer det där. Romagnoli tappar honom helt. Jag går ut lite med Koch. Romagnoli backar bort och Palacios löper in i luckan. Och det är 1-0 till Betis. Och det där är väldigt surt. Väldigt, väldigt irriterande. Nu blir det uppförsbacke och vi har inte varit speciellt bra hittills. Och de går och bryter bollen direkt. Och genompassat från oss, och bra boll ut till Gaia. Och nu går det fort här. Nu går det fort. Kan vi hitta in den mot någon? Vi hittar den mot Mukoko som inte vinner den. Men Naki Williams. Men den blockeras av backen. Det var ju öppet mål. Mukoko blockeras av backen igen. Åh, vad irriterande. Naki Williams hade i princip öppet mål. Och han skjuter på backen. Och bryter den där bra. Där passar den rakt på Rakic. Bra från Koch dock. Hur har Darder då lite att gå på? Men där är det första halvleken över. Och Betis har varit fantastiskt bra. Det är otroligt svårt att få någon typ av spel. Och vi såg där lite snabbt att det stod 1-0 till Real Madrid i den andra semifinalen. Mot Villarreal bara. Men jag tror inte vi kommer göra några byten. Eller jo, vi kommer ta in RDT istället för Mukoko. Vi kan behöva hans storlek. Och vi vill lägga lite mer långbollar för att de pressar väldigt hårt. Och det är svårt att spela sig upp då. Då är det bra brytning från Koch. Från Magnoli lägger igenom fint. Naki Williams i RDT.
Eddie är inte speciellt snabb dock, men han tar sig förbi ändå. Och jag ser det, Naki Williams! Naki Williams! Naki Williams! Vinner inte nickduellen, men Gaia vinner den. Men nej, då nickar rakt på Maracau. Åh, det där var vårat läge. Men de tappar den direkt och så passar vi tillbaka den till dem. Malinowski på kanten här igen. Malinowski kommer runt, kan han få lägga in den? Han lägger in den mot Naki Williams som var helt fri! Naki Williams var helt fri, jag såg inte ens han. Även fast han, hur kunde han vara så fri? Naki Williams. Vi ser här igen, Malinowski jättebra av honom. Bra inlägg också. Och sen bara Naki Williams är helt fri där inne. Och kan bara nicka in den. Och nu står det 1-1 och vi har ju tryckt på nu i andra. De har inte haft en chans. Jag ser att de har bytt in Harry Winks också. Det kanske var han de bytt in. En mot Naki Williams som plockar ner den. Trodde jag. Men den bryts. Palacios. Bra brytet från Darder. Otavio. Naki Williams. Se Fekiris löpning. Fekiris löpning. Han var inte offside. Han var inte offside. Fekir. Den här Maracau eller vad han heter. Jag är helt galen. Han har gjort hur bra som helst. Han har varit på rätt ställe hela tiden och brytit det helt perfekt. Han har varit väldigt irriterande. Winks, Guedes, Palacios. Bra brytet från Romagnoli. Jag lägger upp den mot RDT. RDT nickar ner jättefint till Fekir. Som ser det, Naki Williams. Lite snävinkel från Naki Williams. Fintar lite. Lägger den till Malinowski. Han lägger ut den till Gaia. Som har mycket yta här för ett inlägg. Gaia lägger in den på mot bortre. Men får inte huvudet på den. Får den över till andra sidan till Murray. Murray kämpar mot backen här. Han har lite svårt att vända upp. Han testar ett inlägg med vänstern. Lägger in den. Men det är Maracau såklart som nickar bort den. Vem annars i Betis? Lägger upp den till Malinowski. RDT. RDT ser Naki Williams. Naki Williams. Naki Williams. Naki Williams. Naki Williams. Jag kommer göra så 1-1. Och Fekir gör mål. I 85 gör vi 2-1. Nabil Fekir gör mål mot sitt gamla lag. Och förhoppningsvis vinner målet. Som gör att vi kommer gå till final. Det var inget fint mål. Men det var ett mål. Och vi kommer göra något byten också. Vi har inte gjort något byte. Vi ser det många trötta. Vi kommer ta in Bird till exempel. Vi kommer också ta in Stepanink och faktiskt bara för lite att vara schysst. Han hade sagt något om att han hade velat spela. Och sen tar vi... Ja, vi har inga med biten. Hoppas det här inte backfire att vi tar in Stepanink och vi går och släpper in ett mål direkt liksom. Men det är 5 minuter kvar och det gäller att hålla igen nu på sista 5 här. Lägger ut den. Vilken utspark faktiskt. Naki Williams. Ska han få en sista chans? Ska vi ha 3-1 till och med? Ska vi ha 3-1? Naki Williams! Vilket skitskott. Men det spelar ingen roll för att vi vinner. Och vi går till final. I Copa de España. På bortaplan mot Betis. En väldigt, väldigt tuff match. Speciellt första halvlek var riktigt, riktigt tuff. De var all over us. Alltså det var helt otroligt. Det var ingenting gick att lösa. Men i andra, vi kom ut starkare. Där ser vi också, vi kommer möta Real Madrid i finalen alltså. Jag vet inte riktigt när den är. Om den är snart. Eller vi kan se, om vi simulerar fram några dagar så borde det komma upp när den ska spelas. Om vi kollar kalendern så ser vi att den ska spelas. Ah, det är 2 matcher. Ah, okej, vi är inte vidare. Det är 2 matcher. Semifinalen uppdelade i 2. Här ser vi cupmatch mot Betis på hemmaplan. Den 5 mars. Okej, så vi är inte alls vidare. Jag firade för tidigt. Men vi leder i alla fall med på bortaplan. Så leder vi 2-1. Och nu möter vi dem i ligan. Men som jag sa så kommer vi att simulera den. Även fast de ligger 2. Nu kommer vi använda vårt bästa lag. Vi ser de har några trötta spelare. På grund av att de spelade mot oss nyss. Men vi är faktiskt helt 100% fitness på alla. Så att det är skönt. Vi simulerar.
Jag tror det här kommer bli en förlust med tanke på hur bra de var när jag spelade. Och det går alltid sämre. Never mind, det går ju inte alls alltid sämre när jag simulerar. Utan vi vinner faktiskt, otroligt nog. Inaki Williams gör sent mål. Och Malinowski gör mål också, Guedes. Väldigt trevligt att vi fick vinna en simulationsmatch. Mot ett sånt bra lag också. Det förvånar mig. För som vi ser så ligger ju de fortfarande för oss. Vi har dock bara en poäng mindre nu än dem. Och vi har 5 poäng ner till Atletico Madrid, vilket är skönt. Att ha lite marginal ner till fjärde platsen där. Eller ja, ner till femte platsen menar jag. Men ja, sista matchen för episoden som vi ska simulera också kommer vara mot Deportivo Alaves. Och här kan vi ju ta och rotera lite. Så säker jag att vi kan köra andra laget. Kommer säkert bita mig i stjärten nu bara för det. Och vi förlorar. Vi spelar oavgjort. Fan, vad dumt av mig. Nej, det var väldigt dumt av mig att spela andra laget. Men ja, så får det vara. Det var i alla fall allt för den här episoden. Nästa episod blir det väl semifinal nummer 2. Eller ja, andra matchen. Och jag väntar fortfarande på någon Conference League. Men ja, har ni gillat, droppa så fan en like, kommentera någonting roligt, prenumerera så ni inte missar nästa video. Så får ni ha det fett bra. Hejdå.